Early extension. Kanske ett av de vanligaste problemen vi ser hos hobbygolfare idag. Alltså, vi börjar från början. Vad är en early extension? En early extension innefattar att om jag hade dragit en linje från min rumpa på väg bak, eller snarare på väg ner mot marken, så skulle jag på vägen bak i min baksving korsa den linjen med min rumpa eftersom jag kommer rotera höften till höger. På vägen fram borde jag också sen, när jag får höger skinka att lämna linjen, borde jag få vänster skinka att gå bakom linjen för att på så vis rotera, men samtidigt se till att hela kroppen kan reagera och få plats när jag slår. Det vanligaste, som, eller snarare en early extension, istället för att det händer, som vi tänker samma linje nedanför rumpan på mig, så kommer jag här när jag går ner mot bollen och rör mig framåt. Så jag extenderar höften, jag får alltså en extension i höften, vilket att rumpan går fram mot bollen. Och som du ser så kommer det innebära att jag gärna inte roterar igenom, utan istället reser mig upp. Måste sträcka ut armarna, kanske flippa händerna. Det händer väldigt många tokiga saker. Här har vi tre drillar idag, tänkte jag, som ska hjälpa oss som har problem med en early extension. Och det finns olika nivåer vi kan lägga det på. Jag kommer att ta lite trip, trapp, trull för att börja väldigt basic, för att se till att grunderna sitter där, för att sen gå vidare på vad som finns. Och nummer ett, om vi har problem med en early extension, är två saker jag vill kolla efter i vår uppställning. Nämligen att sitter jag för mycket ner på vägen när jag har ställt upp mig, så kommer jag på vägen bak per automatik vara tvungen att resa mig för att få rörelse i höften, att få höften att rotera. Medan om jag har lite knäböj, inte så mycket sittning, då blir det mer naturligt för min höft att rotera på vägen bak. På samma sätt har jag väldigt lite böj framåt överhuvudtaget. Mycket av den kommer ifrån min bröstrygg. Om jag överdriver väldigt mycket här nu, då kommer jag troligtvis ha svårt att rotera höften även här. Och per automatik, ingen kropp på vägen bak, och jag kommer inte heller kunna använda den framåt. Så det är del nummer ett av den första drillen, så att säga. Se till att vi kommer i en atletisk uppställning. Vi har lite lätt böjda knän, känner oss att vi kan använda marken. Och även som en del av drill nummer ett måste vi kolla av så att jag verkligen på vägen bak redan får den där bakre sidan att gå över den här linjen, så att jag verkligen aktiverar underkroppen, får rotationen på vägen bak. För som du vet om, sker inte den här på vägen bak, då kan jag inte använda den på vägen fram. Så härifrån, rotera bak ordentligt. Har jag koll på att jag roterar bak ordentligt, också kopplat till min uppställning självklart, då är en bra start för att sedan kunna undvika någon extension på väg framåt och igenom. För drill nummer två tar jag hjälp av en siktpinne, eller jag skulle kunna använda en vägg, om i och för sig blir det svårt att slå bollar från väggen, men jag kan använda den för att få feedback. Men det jag kommer göra är att placera mig vid bollen, där någonstans. Sen kommer jag vilja stoppa ner den här pinnen i marken, ungefär en näve ifrån min rumpa där bak. Det här innebär ju att när jag nu slår den här bollen, när jag kommer ner och ska träffa, då borde jag känna hur min rumpa nuddar den här pinnen, eftersom min främre sida är på väg bak, min bakre sida är på väg fram. Då borde jag känna av trycket mot pinnen där bakom mig. Så målet är helt enkelt att ta ett par svingar där jag svingar upp, känner att jag kommer ifrån pinnen. På vägen ner känner jag hur jag börjar komma mot den, trycka ifrån den. Och på så vis känner jag att jag får den här rotationen i underkroppen. Här hade jag som sagt kunnat använda en vägg utan att slå bollar. Bara ställa mig näv ungefär ifrån väggen. Svinga bak, känna att högersidan träffar väggen. Svinga fram, känna hur vänstersidan pressas emot väggen. Eller den bakre sidan pressas mot väggen på vägen bak. Främre på vägen fram. Och på så vis känna att höften verkligen, verkligen roterar igenom. Men, står jag på ranch och kan använda en siktpinne på det här sättet. Har jag till exempel en matta, hade jag kunnat sticka ner i en ranchhink. Så vill jag helt enkelt ha känslan av att jag strävar mot, när jag slår den här bollen nu på vägen fram, verkligen pressa bort den här pinnen för mig och på så vis se till att hålla emot den här early extension som kan hända. Drill nummer tre som jag verkligen gillar, speciellt med de lite längre klubborna, för att verkligen förtydliga vad det är vi vill hända. Vad det vi vill ska hända, ska jag säga. Så skulle jag ju vilja att om jag ska kunna få min höft att röra sig bakåt, då måste jag pressa ifrån marken på ett bra sätt för att på så vis få min höft att vara på väg ifrån bollen, samtidigt som min höft samtidigt är på väg framåt faktiskt. Så vill jag att den högra höften eller bakre höften är på väg framåt, samtidigt som jag vill att den främre eller vänstra höften är på väg bakåt ifrån min träff. Så istället för att stå och slå med hjälp av en siktpinne bakom ett exempel, hade jag kunnat svinga med känslan av att när jag starta min nedsving, jag pressar mitt främre ben ifrån så pass att min vänstra fot, eller min främre fot, inte bara flyttar sig, utan den till och med flyttar sig utåt runt mig, vilket hjälper mig att rotera igenom. Men också kommer du se naturligtvis, eftersom
foten flyttar sig, då kommer jag ta med mig skinkan och hela paketet bak. Och jag låter höften fortsätta rotera. Det blir så mycket mer naturligt att komma ut den bakre höften och komma in i den främre. Och det blir lättare för mig att undvika en early extension. Så ett par slag när jag faktiskt försöker, eller snarare vi börjar med en övningssving där jag försöker tajma alla här, så jag försöker verkligen gå ur den där bakre foten. Eller den främre foten ska jag säga. Vi svingar bak, flyttar den främre, går med igenom. Därefter vill jag prova att slå ett par slag med den här känslan, så jag kommer försöka verkligen flytta den här foten nu. Samtidigt som jag slår en boll. Och eftersom jag nu flyttar foten blir det per automatik praktiskt taget omöjligt för mig att genomföra en early extension, eftersom min underkropp är på väg åt andra hållet. Det kan kännas lite svårkontrollerat för många golfare. Därför kan vi naturligtvis göra ett par slag utan boll på det sättet. För att sedan försöka ha lite samma känsla av att jag trycker ifrån marken på samma sätt när jag slår en golfboll, även med fötterna i backen. Så härifrån, samma känsla. Och se om inte det kan hjälpa oss att få höfterna röra sig bakåt och ge mig plats att röra mig framåt. En halv drill och två riktigt bra drillar för att se till att vi blir av med vår early extension. Det kan krävas en hel del träning. För vissa av oss är det så att de fysiska förutsättningarna sätter stopp, och då måste vi acceptera det och kanske jobba lite mer på vår inåtrotation i den främre höften eller utåtrotationen ur den bakre. Det finns mycket intressant att diskutera även där. Men i vilket fall som helst får vi bli ännu bättre på att slå bollen mer kraftfullt igenom, verkligen se till att kroppen jobbar. Prova de här drillarna och se om inte det hjälper dig att slå bättre golfslag. Jag hoppas att du tycker om det jag gör här på msbgolf.se, och jag hoppas att du vill hjälpa mig att sprida ordet om msbgolf.se till fler golfare där ute. Enklaste sätt att göra det är att gilla videon och prenumerera på YouTube-kanalen. Båda sakerna gör du här under, tar bara några sekunder, helt gratis och hjälper mig extremt mycket. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.